few ton, pebble and visor kaisas length y centimeter vid olden x or så har vi olden här och längden där. Okej, okay. Svarar vi frågan. Beräkna och tolka det x-värde som svarar mot att f av x är lika med 161. Vad det betyder, alltså vilket år är det? Vi ska titta på vilket år eller vilken ålder har Kajsa när han har 161 centimeter. Så om vi tittar här, 161, och det måste vara 14 år. Hon var 14 år när hon har blivit 161 centimeter. Okej. Okay. Mm. B. F av 15. Så tar jag med F av 14. Så vi ska räkna skillnaden. Eller hur långt växte. Hur långt växte Kajsa under dessa år. Alltså 14 och 15. Där är det. Okej. Okay. I 15 års ålder så har hon längd 167. I 14 års ålder 161. Inte 65. Det vill säga 6 cm växte hon upp. I bara på ett.